Hej! Idag tänkte jag att jag skulle ta en underhållsrunda för att kolla 3 av mina cacher. Är man ägare till cacher så har man ett ansvar att se till att cacherna fungerar som de ska. Att loggboken är torr, behållaren är hel. Och vi kommer avsluta rundan med en jättestor cache som jag sitter vid här. Hålla in den här. Jättestor. Den här ska vi ta en närmare titt på och se hur den ser ut invändigt. Kommer den behöva något underhåll? Eller kan den klara ett tag till ut? Nu drar vi in i skogen. Då har vi kommit fram till min första cache som vi ska kolla till. Jag har fått några indikationer i loggarna om att det inte riktigt är som det ska. Ska bara se om jag tar mig fram till nollan. Här har jag en traditionell cache som heter julgranen. Det är en jättestor gran med 24 stycken sådana burkar som hängde i granen. Och i någon av dem skulle loggboken vara. Det gäller liksom då bara att hitta den rätta burken. Och nu ser jag att det hänger en där och en där och en där. Och 4 stycken på backen. Så att nej, det här stämmer inte. Jag får kolla igenom varenda burk och se om jag kan hitta den rätta. Här har vi de 4 som på backen. Det låg till och med en 5:e under löven. Ska vi se. Den var också fel. Det här var också fel. Det här var fel. Det här var också fel. Den var också fel. Då har vi 5 burkar som det är fel på. Då ska vi se om vi kan hitta några andra som vi kan titta på. Den var också fel. Här tror jag vi har den rätta. Jag fastnade på fingret. Hur ska jag få ut den där loggremsan då? Här är den. Nu är frågan. Nu ser jag att den senaste besökaren som var här, han har inte skrivit till den här. Han kanske har skrivit till någon av de andra. Jag vet också att den personen är ganska ny. Så att jag tänker att jag förlåter honom för den här gången. Och så ska jag meddela honom om att han måste signera loggremsan. Och hur den här cachen fungerar så att han lär sig till nästa gång. Men annars ser det ut som att loggboken är helt och ren och fräsch, torr. Så jag hänger tillbaka den här. Och när det gäller den här cachen så spelar det ingen större roll om man hänger tillbaka den på exakt samma ställe. För nollan är ju här. Om man ska hitta rätt burk. Så jag hänger den här uppe. Så. Ta hand om de här 5 som är kvar. Se vart du ska hänga dem någonstans. Sådär, nu har jag placerat ut alla i granen. Klätt granen helt enkelt, så nu är den redo inför julen som är på gång. Vi ska gå vidare till en annan cache jag har lite längre bort här som har Halloween-tema. Där har jag fått reda på att de har huggit ner skogen som är runt omkring. Så vi ska se om vi kan hitta cachen och om den är som den ska. Ja, ni ser ju, det är inte mycket skog kvar. Ungefär för ett år sedan jag la ut cachen så var skogen ganska tät här. Ungefär som den är där borta, där vi var nyss, vid julgranen. Ska vi se om vi kan hitta den här och om den är okej. Tycker om jag ser någonting som stämmer med hur jag gömde den. Kolla! Det låter som att den är hel och den ser hel ut. Nej, jo då. Den här är hel och ren. Ett bison.
Men torr lågremsa i. Snyggt, men då vet vi att den här är okej. Det var 2 cacher som nu är underhållna och de såg ju bra ut. Nu ska vi gå till den sista cachen. Och jag har sparat det största till sist. Vi ska gå bort till en large här borta. Den är jättestor. Den kommer ni gilla, så fortsätt titta. Nu har vi tagit oss ut på åkern. Vi ska ta oss över den och bort till skogsdungen som är där borta. Där har vi sista cachen som vi ska kolla in och se så att allt är okej. Tar man en promenad i den här skogen så kan man väldigt ofta se rådjur springande på det här fältet. Och den här skogen bjuder på många olika cacher med olika teman. Det är allt från jul till och Halloween som är där borta. Sen är det alla hjärtans dag finns här inne också. Och cachen vi ska till nu, den har pirattema. De flesta cacherna här inne är också ganska lätta att hitta och populära. De har i snitt 30-40 favoritpoäng. Så det kan jag starkt rekommendera att ta er hit. De här olika högarna som ni ser på fältet, det är förberedelser inför ett bygge av ett gigantiskt fängelse. Inget är så jättepopulärt för att ha ett fängelse precis in på knuten. Jag bor ungefär 500 meter åt det här hållet och går ganska ofta i den här skogen. Och då om ett par år så kommer de här vackra rådjuren som springer på fältet bytas ut mot stora, grova betongmurar. Ja. Lite dystert är det. Nu ser jag något stort skymta in i skogen. Dit ska vi. Jag vet inte riktigt vad det här är för någonting. Är det någon av er som vet vad det är för någonting så får ni gärna skriva det i kommentarerna. Det är liksom betongtorn av något slag. Och det finns bara en öppning. Och det är där vi har gömt cachen. Där nere. En stor gigantisk skattkista. Ska öppna och kolla vad det är. Här finns loggboken. Och den ser ut som var helt och ren. Det var någon här senast för några månader sedan. Sen är det meningen att den här burken ska användas som TBS. Men den är jättetom. Jag tror nog att den här cachen har gjort sitt. Den kanske ska plockas in och få nytt liv någon annanstans. Med tanke på att det ska bli fängelse och sånt här omkring så kanske man inte vill få ut folk hit. Men tills dess så får den ligga kvar här. Vi återställer den och tackar för mig. Tack så mycket för att ni har tittat och följt med mig ut på den här underhållsrundan. Alla 3 cacherna såg ut att må bra så att de klarar sig en stund till. Förutom den här som jag ska fundera på. Så glöm inte att prenumerera, gilla och dela inlägget. Så fler lär sig mer om geocachings underbara värld. Och vågar ta sig ut och utforska världen. Hej då mig!